Jag tänkte att vi skulle bara koncentrera oss i den här filmen på den här sista finishing up. För vad vi vill att ni ska göra är, när ni är färdiga med Jekyll webbplats, så ska ni publicera den på GitHub Pages. Vi ska alltså använda oss av GitHub för att publicera den här sidan så att alla kan komma åt den. GitHub Pages använder Jekyll, så det passar ju ganska bra. Vad ni ska observera är att sidan ni skickar upp här, alltså det ni har gjort, kommer att vara publik. Det går alltså att nå den om man vet ditt användarnamn på GitHub, vilket ni kan tänka på. Ja, det första vi gör är att vi måste skapa ett eget nytt tomt repo på GitHub åt oss. Så kan man klicka på den här länken. Nu är jag inloggad med mitt konto som heter Tehayo. Och här ska vi då skapa ett repositorie som ska vara publikt och det ska ha ett speciellt namn. Det ska nämligen ha mitt användarnamn som då är Tehayo och det är mitt användarnamn på GitHub, inte mitt användarnamn på LNU utan det är det jag loggar in med på GitHub. GitHub.io. Det där måste vara namnet på det här repot vi skapar för då kommer den automatiskt att kunna göra om det här till ett GitHub Pages-repositorium. Så det är egentligen det enda vi behöver fylla i. Vill ni kan ni fylla i en description, men det hoppar vi över i det här fallet. Så jag trycker på skapa eller create repository. Så, och mitt tomma repositorie är färdigt. Vi kan gå tillbaka till vår instruktion här, så det här var ju egentligen punkt 1 vi gjorde. Tittar vi nu på punkt 2 så ska vi lösa ett problem. Vad vi nu gör är ju kanske att vi sitter på vårt examinationsrepo, det som vi har jobbat med och där vi har pushat upp till GitHub våra källkodsfiler och vagrantfil och allt vad det nu är som vi har i det här repot. Men nu vill vi ju vi pusha även till det här nya repot. Så vi egentligen vill ha två stycken repon och pusha liknande innehåll till. Och vad vi då måste göra är att vi måste lägga till en, vad man kallar en remote. Vi kan köra kommandot git remote v. Så ser vi att som default har vi något som heter origin. Och den pekar på egentligen mitt examinationsrepo, va? Jag skulle vilja lägga till en till som jag ger ett nytt namn och som jag pekar på mitt nyligen skapade repositorie. Och hur gör jag det då? Jo, ni hittar kommandona i punkt 2 här. Men vi får helt enkelt lägga till en ny remote och det gör vi genom att skriva git remote add. Sen måste vi ge den ett annat namn. Den defaulta heter ju origin och den pekar på den adressen. Jag ger den ett namn som GH Pages. Och sen har jag kopierat adressen till mitt nyligen skapade repo. Så jag kopplar egentligen ihop den här. Jag skapar en ny remote, ger den namnet GH Pages och säger vart den ska peka helt enkelt. Vi gör det där. Pila upp två gånger. Kör remote V och se att vi nu har ett namn med GH Pages och ett med origin. Och de pekar på olika delar. Så vad vi nu vill göra när vi, nu är vi ju förmodligen färdiga i vårt repo här och vi har suttit och pushat upp våra förändringar, committat och så. Nu vill vi göra en push till vår GitHub Pages då till den här URL. Nu ska vi göra det här på ett lite speciellt sätt för vi vill inte ha med all den här informationen med massa installskript och så, utan vi är bara intresserade av att kopiera över det som finns i mappen source. Och tittar vi på instruktionerna så ser vi att det finns ett kommando som heter subtree som kan hjälpa oss med det här. Så jag kopierar helt enkelt den här raden, klistrar in och observera här nu. Nu pushar vi mappen source. Och jätteviktigt, vi pushar den till GitHub Pages så att vi pushar upp den till rätt URL, va. Vi kör det där kommandot.
Och vi ser, nu ser det lite konstigt ut här, men i slutändan så hamnar det någonting där. Tittar vi på vårt nyligen skapade repo, så ska vi uppdatera den sidan. Och vi ser, nu har det hamnat massa saker i den här världen. Vi har alltså pushat upp vår sida här. Tittar man på settings här så ser jag your site is published at, och sen har vi fått ett namn här. Och vi ser, nu har jag min Jekyll-site här med dem. Nu har ju inte jag gjort så mycket förändringar på den här scaffolden. Men vi ser i alla fall att det var det jag gjorde i min tidigare film som har kommit upp här. Och då har vi den publika adressen, vi har vårt användarnamn, vi har github.io, och där har vi nu publicerat vår sida. Men som sagt, viktigt, viktigt när vi kör det här kommandot att vi pekar ut source och att vi har den här GH-pages så att det är till rätt adress vi skickar upp det, så att vi inte får några konflikter på något vis.